var mest Goitom som spelade på bollen och Sätra som spelade på, eller Magyar är det väl i det där läget som spelade på Goitom, så det hade nog behövt vara en, skulle nog ha varit en AIK frispark. Här har vi då Hojfeld som när han gjorde sin comeback i somras fick gå ut ungefär vid den här tiden i den comebackmatchen mot Elfsborg. Sen var han borta ett tag, sen har han kommit tillbaka och gjort ett bra mittförsvar, men nu har det uppstått något nytt strul för honom där, så Noah Sonko Sundberg är på väg in. Direkt. Jag tror banne med det var 12 minuter eller någonting sånt då mot Elfsborg i hans återkomst i slutet av juli månad. Undrar hur bra Jos Hojfeld har in i löpning med Torsten Bö, sträcker sig efter bollen. Ja, rycker till där och direkt tecknar han. Jo, men jag tänkte just det. Undrar hur bra Jos Hojfeld med, jag tror det är lite baksida lår, ljumskar som han haft problem med, går av det här 20 minuters avbrottet som blir när de sitter och stretchar och just det. I spelargången och så sedan när du kommer ut så försöker du dra igång, men det blir inte riktigt den fulla uppvärmningen. Det kan vara en faktor som gör att han tvingas skriva av. Hojfeldt och Per Karlsson har ju varit ett lyckat mittbackspar. Sonko Sundberg spelade ju väldigt mycket i början av säsongen. Gjorde mål till exempel i vårderbyt mot Hammarby.